Giora quera papa tua nuku Que te pepe que ora finema coro cotanga tai e mana wa aro e mana wa Prova sånt. Det är bra. Ska packa ner? Ja, mjölken vill inte gå in riktigt. Du har lagt om. Ja. Hej då, Siv. Tack. Det är fint. Edla, hon betyder så mycket för mig. Hon påminner mig väldigt mycket om min Korobosh, morfars kusin, som jag växte upp med när jag var ung. Men jag tror att det är för att hon är öppen och glatt på livet och inte så stängd. Men ändå väldigt privat. Man kan älska det, ha respekt för det. För att det betyder någonting annat. Det är en bra bild av vad jag vill vara när jag är lika gammal som henne. Jag tror man har ju haft jättekul. Och det tror jag att jag älskar så mycket. Hon har haft så mycket kul. Hon är Deje-bo för mig. Och Deje, det är det jag har blivit kär i. Vet du att jag var här nu över 20 år i Edla? Är det 20 år sedan? Över. Ja, du förstår det. Mer än det. Ja, det. Så det är, man växer in i platsen. Ja, det är klart. Och det är inte bara dig, det är Bo. Min man. Men han är dig, ja. Men Edla är dig, Bo. Ur dig. Om det hade inte varit för Edla så tror jag inte att jag hade trivits. Jag söker det som representerar det gamla sättet att vara här. Och det hittade jag här i henne. Annars skulle det inte vara så. Och det är därför jag bor i dig. Det är inte bara det som jag kom till. Så mycket har försvunnit. Och jag tror med det så försvinner det gamla sättet att vara. Welcome. Thank you for coming. Tack för att ni kommer tillbaka. Tar med er ny luft. Luft som vi kan andas. Jag tackar ditt barn. En av dem. Vi så. Tillsammans. Är ni framtidens energi för människor? Så när vi kan lära oss att ta vara på krafterna som finns i ett löv och som finns i en snäcka.
så lärde vi oss att kunna förstå vatten och luften. Erena träffade jag på, eller rättare sagt det var min fru Eva, som träffade henne på Konsum i Deje. Och så kom hon att vara med på ekosofikurserna. Jag har ägnat mig åt ekosofi i 25-30 år. Och det går ut på att försöka hitta kulturgrunden till våra miljöproblem. Inte för lite pengar, inte för dålig teknik, utan att det finns något djupare i vår västerländska kultur som har lett till vårt sätt att förhålla oss till natur och till medmänniskor. Och då har vi försökt närma oss det på två sätt. Det ena sättet är att vi har försökt analysera vår egen kultur och försöka förstå kulturgrunden där. Det andra är att vi har försökt att se på andra kulturer och möta andra kulturer som ett sätt att hitta nya sätt att formulera frågorna på. Att de allra flesta kulturer kan man inte lyfta fram eller på något vis tydliggöra vad det är som är kulturen. Det är så med nästan allt som är viktigt i livet. Natur, kärlek, kultur. Det är det som är viktigaste med det, att det just inte låter sig beskrivas, uttömmas och inte ska göra det. Utan det måste gestaltas genom kontakt på ett annat sätt. Och det tror jag Carina har gestaltat för studenterna i ekosofi rätt så tydligt. Jag sjunger till jorden, mest av allt. Jag upplever att det är jorden. Nere kommer en viss stämning. Det är jorden som är med. Så för mig är det moderjordsmusik. Jag vet inte vad det är för stil. Man kallar det för jazz. Det kan bli rock och det kan bli... Jag vet inte. Men jag vet styrkan i musiken. Det kommer ifrån henne. Det är inte mitt. Det upplever jag starkt. Och jordslag eller Earthbeat, det är hennes musik. Jag sjunger för henne. Det spelar mig ingen roll om jag har publik eller inte egentligen. Men det är kul när det är med publiken, för jag tror det är mer öron hon kan höra med. Thank you.
Första gången jag träffade Erena, det var en slumpmässig händelse 1998. Jag jobbar som frilansmusiker och får de ibland konstiga uppdrag. Och nu hade jag fått ett uppdrag att jag skulle spela i ett, jag höll på att säga grustag var det inte, men någon gammal stenbrott i Hamburgsund med en prinsessa från Nya Zeeland som ville spela techno. Jag pysslar mest med jazz och improvisationsmusik, men är även gammal hårdrockare, så att det är klart att det märks. Och Patrik kommer från någon mer folkmusiktradition och så vidare. Och så har vi liksom, det blir en sån häxbrygd av alltihopa. Och så med Erena på toppen av detta då. Helt galet ibland, och ibland väldigt vackert. Erfarna improvisationsmusiker, att vi är vana vid att liksom hugga direkt när det tar vägen någon annanstans än vad man hade bestämt i replokalen. För det gör det hela tiden, och det kommer det göra ikväll också. Det är också, ibland blir det kaos, men för det mesta lyckas vi sy ihop påsen i slutändan ändå. Jag hoppas vi lyckas med det ikväll också. Första gången jag mötte Irina så var det på en urbefolkningskonferens 1996 i Vårdalen här i Sverige. Jag tror den pågick en vecka eller lite mer än en vecka, så vi var där över helgen, jag och min kusin. Och så var det på lördagen, så var det så att jag fick så ont i magen. Så jag beklagade mig till min kusin, och hon sa någon gång, men tänk om det är blindtarmen eller något sånt. Ja, hon hade sina teorier. Och det, under dagen det blev värre och värre. Till slut sa min kusin att hon hade hört talas om att det fanns en medicinkvinna bland maorierna som var där då. Välkommen hit. Är ni varm? Hej, välkommen. Åh, oh, roligt. Hej, Bo. Välkommen. Det var min kusin som hjälpte mig att söka upp henne. Det blev bra efter att hon hade behandlat mig där. Så det gick tillbaka. Och sen på den vägen är det att det har blivit att vi har håller kontakt. Jag ringer en hugga, så åkte till Sveg. Kommer ihåg, när vem behöver vi ju helt förra gången? Den flög helikoptern över. Det kanske den gjorde, ja. Det är fisk. Det är röding. Jag har nu filéren, så att men det kan ju vara lite små ben. Jag får ni någon fisk nu? Jo, vi har fiskat bra faktiskt. Det här är våran bostad som vi bor under vinterhalvåret. Och det här är en liten by som heter Jensmesholmen. Vi är inte så många invånare som bor här. Men under sommarmånaderna så flyttar vi upp till vårat sommarviste. Och det heter Stora Stensjön, och det ligger högre upp bland fjällen. Och varför vi flyttar upp dit, det är ju för att då är renarna uppe till fjälls, och då har vi kalvmärkning.
Vi är här. Ja. Vi ska berätta. Man vevar lite magi. Mer folk kommer hit. Har ni sett månen? Jag tror att vi har haft en bra situation hemma i Nya Zeeland, för nu får vi marken tillbaka. Mm. Jag gläds med det. Jag önskar att det även vore så här i Sverige. Urbefolkning eller naturfolk, vi har en nyckel till varje land. Mm. Mm. Vi har en nyckel. Jag tror så småningom, när de inte kan andas och inte kan dricka vattnet, mm, måste de återvända till oss. Men vet du vad jag tror? Vad tror du? För oss samer i Sverige, vet du. Ja. Jag tror läget är helt annorlunda kanske än på Nya Zeeland. För jag tror idag är det politiskt, nästan politiskt omöjligt att överlämna marken tillbaka till samerna. Jag tror inte de törs. Med tanke på den folkopinionen som bildas. Jag har bott i Sverige nu i många år. Mm. Och jag upplever man har inte samma förbindelse till marken som mitt folk har. Och jag upplever att jag möter det hos er. Mm. Man kan gå tillbaka till sina morföräldrar eller någonting, farföräldrar, men längre än det inte. Men jag ser när jag kommer till sånt som här. Ja, det här är ju, det är ju mina, här har ju mina förfäder bott i alla tider, man har bott där. Det här är, det är mitt hem och det är ställen där vi försörjer oss. Ja. Och där vi driver våra renskötsel. Ja, men vi har ju alltid varit där oss det av våra förfäder att vi ska vårda marken. Mm. Och det är på det sättet att samerna, de har ju aldrig under alla dessa år lämnat spår efter sig. Mm. Era förfäder, det finns i blodet i mig och dig. Mm. Jag tror det i alla fall. Ja. Och så länge jag kan namnena på de olika platserna, då har jag det i blodet. Mm. Och det kan ingen ta ifrån mig. Jag har lärt mig den kärleken till renarna. Mm. Jag har stått i ett renhjord och känt på den. Mm. Så det är väldigt starkt för mig att förstå den delen. Mm. Och det som jag tycker är det vackraste. Barna är omkring. Mm. De är inte separerade från allting. Nej. Och jag tycker det är viktigt. För så länge de kan leva bredvid och växa upp tillsammans med er, så finns det framtid. Det låter hoppfullt. Thank you.
Varför hänger de där? Det är såna här tuapa, och det är ju de samiska färgerna som är i. Grön och röd och gul och blå. Så, det ska vara fint så. Ja. Och jag ser du hade någonting annat. Jo, den här har jag fått av min av Jekestig, min farbror. Ja. Och slöjdar och gör i horn. Och den här fick jag när jag gick ut, tog studenten. Och det är ett sånt här nalvågåte, ett nålhus. Så man kan ha lite, nu har jag inte så mycket i den, men tråd och nål då. Och så, som man drar upp så här. Ja. Oh. Mm. Den tycker jag är jättefin, den är jag glad över att jag fick. Ja. Ja. Som din gafte är min mokko. Och det är inte vem som helst som kan bära den. Och det finns ett historia bakom det. Men för mig så betyder det först att min mamma lever inte länge. Min biologiska mamma. Mm. Efter hennes död så tog jag den. För hon hela sitt liv hade önskat sig. Och jag växte upp med samma önskan i mig. Så jag tog över min mammas. Mm. Och saken är också, i min mors linje, då är jag sista kvinnan. Då är det väldigt viktigt när du har mokko att du vet mycket om kulturen. Annars får man inte ha den. Språket, kulturen, det är mitt blod. Och mokkon, min gafta, det är det som skyddar den. Människans ande. Vad ska jag göra? Nu har jag varit här i över 22 år. Nu är jag hemma här. Här i fjällen med dig. Tanima hute, jag kan andas dig. Människornas ursprung. Människornas luft. Men jag måste fråga dig, vad ska jag göra? Mitt hjärta längtar hem. Jag har en ny familj här. Som jag älskar så mycket. Jag är på andra sidan jorden nu. Här i Norden. Jag längtar hem, men jag redan saknar att vara här. Jag känner mig som en söt potatis. Som växer dåligt i den jord. Släpp mig. Den andas mig. Jag måste hem. Men min kärlek är kvar.
bilder, hur vi träffades. Jag fick den här baranduna då, 1980. Och mönstrade på. Och så gick vi på Australien och Nya Zeeland. Men då träffade jag Erena då. I Auckland var en stor pub där, mitt inne i centrum som vi var. Så jag var på puben. Så kom jag hem igen då på jul faktiskt. Jag köpte en flygbiljett och åkte tillbaks. Jag hälsade på henne. Så jag var väl där i Nya Zeeland och någon månad på januari, februari. Sen åkte jag hem då så mönstrade jag på baranduna igen. 81. Och när jag fixat med rederiet så hon slapp att följa med hem till Sverige då. Så när jag kom ner så mönstrade hon på båten och hon följde med. Ja, på semester. Ja. Jag är kvar än. Ja. Den svenska tråden har blivit verkligen en flätad i mitt hjärta. Vad har du mest oroat för när du kommer hem till Nya Zeeland? Det är klart, det är ett stort steg att flytta ner. Det är jobbigt. Man får väl bo där heltid om man ska flytta ner. För mig är det väldigt viktigt. Till exempel det är det när jag dör. Mm. Det är ju något så konstigt att prata om det. Att det blir på ett maori sätt. Ja, man kan bara dö. Ja, men du kommer inte missa det svenska. Nej. Svenska tv och radio. Det finns ju det internet nu för tiden. Nu ska jag ha ett hus som dig. Okej. Nej, inte min pris. Jag försöker med nästa. Och nu har jag hittat det. Bo! Ja. Wow. Tycker jag. Du, du har hittat ett hus. Vad tycker du? Ja, det är jättefint. Det är sådär gammalt. Ja. Martin är det. Oj då. Vart är det någonstans? Det är den här området. Här. Det är Rangatika i området som är här. I den här området med något hur. Jag är jätteglad. Jag är så glad. Nu när jag kommer ner på måndag så till ställen där vi ska bo. Stället heter Maten. På Nordöns södra delen. Och då klipper jag till på tal om fredighuset. Jag känner att jag är jätteglad att åka tillbaka till Nya Zeeland och bo kvar där. Jag är glad att bo vid nu. Så fort jag blir pensionär. Innan går jag nog inte att stanna kvar här så länge. Och till Erena, vi flyttar ner och kollar först. Jag hoppas det är ett fint hus. Välkommen in i mitt hem. Det är mitt hem. Det är inte riktigt färdigt. Så jag kom ner ifrån Auckland efter att jag har flugit 36 timmar. Det var jättestarkt att återkomma hit igen, men det var också en lång resa. Så kom jag ner och bodde på Maten Hotell.
Jag blev så nyfiken att jag fick köra förbi med taxi för att titta på huset och se hur det var. Men jag blev häpnad. Såg jag för en gång taket, var inte det tak som han hade lovat mig på internet. När jag tittade ner på golvet då kände jag att... När jag tittade upp i taket. Och då tänkte jag, fantastiskt. Men när jag tittade ner igen då tänkte jag, åh gud, är det någon nej? Så jag tittade ut genom fönstret i köket. Den första saken jag såg var den stora träden där bak. Och det var det som bestämde att jag hade gjort rätt. Och sen så kom Inge, hon kom hit och hon har varit otroligt fantastisk. Och bara kommit in och gjorde grejer. Hon är på semester men ändå står hon här och målar mitt hus. Och det är liksom, det känns, nej, men också ja. Det känns kul att ha sällskapen, men det känns svårt att ta emot hjälp. Men ändå så känner jag, det finns någonting med huset och energin så vill jag gärna ha den kärlek och känslan. Vi behöver mycket kärlek. Jag känner mig blyg, jätteinnerst in någonstans. Och jag vet inte, svårt att ta emot hjälp. Jag tycker det är okej att ge det, men jag tycker inte så mot det är lätt att ta emot den. Och det är starkt. Karangamai ki to pari karangamai. Tina kuisa. Oh, kita. Tina kuisa. Tina kuisa. Mai ranga tu fari te fari. Haru mai mai. Tina kuisa. Era muito feio. E não que eu parei com caramba mãe. Caramba mãe tu era. Era mais era muito feio. Aqui tu era caramba mãe. Oh, you got the beautiful. Oh, what a lovely thing. I like the color. And the feeling. Look at the feeling. Better look at the roof. Make sure the light shine light. Your favorite color? It's awesome. Oh, you've been up to the shop. Where did you get that from? You blooming chicken, you're in trouble again. Here's your fellow sitting room. And there's my darling. Well, they sound good. Hello, TV. You guys are right, pictures. Hello, door. Very good. Oh, hello, plant. Very good. Hello, switch. Make sure the lights work. Watch us. This is Lisa. Yeah, that's dangerous, so be careful. Oh, you got the lovely stuff, man. Eh? Yeah, it's a good going one. It goes well. Yeah, the one we got is okay. Yeah. My next door neighbors came in and they put the bench in. Beautiful. Oh, hello, bench. Oh, beautiful. Yes. Is it the lady who's yeah. Did you? Oh, this is a beautiful, lovely bath. You like the color? Nice and deep, beautiful. Okay. Oh, you got the yellow, yeah? Okay, the fly. Go fly. Oh, you got a bit of a hole over here. Okay, the impression. Very, very lovely. Get the fenwood. Tana, go to the fenwood. Kara. Karanga ki to tupuna. Kara. Karanga ki te tangata. Who have been here before. Jag är så glad att min mamma är här nu och besöker mig.
Hon är jätteimponerad av huset och jobb som hon förstår att jag har gjort. Nu är hon här. Nu är jag glad. Jag måste säga. Stood the test of time for nearly 100 years, but this home was lost in seconds. And farmers are racing to save their entire livelihoods from the devastating floods. Their owners just managing to get them into the raised milking yard before fleeing for their own lives. Det regnade 24 timmar och det läckte i taket. Så jag sprang med hinkar omkring och det var fullt som en simbassäng också i bakom i trädgården och vi staketet här bak. Det var jättefullt med vatten. Jag blev jättenervös när jag tänkte att det började komma mer och mer och mer mot oss. Because they were evacuated very rapidly because the rivers came up rapidly because it rained on the big mountain up here, Mount Ruapehu, and it just rushed down the rivers and it just gathered up momentum as it came. And flooded them out. They got a half an hour to get out of their house, if that. And they were just busy, quickly trying to save their lives. Varför det händer? Det finns något idé. Man har förändrat hur floderna flyter. Och floderna ger vattnet vidare till floderna som är uppåt ön. Som ger vattnet till Auckland, storstaden. Och man har inte tänkt på hur det kommer att hända här nere. Men på maorisk vis så man har förändrat flodens andar också. Det är Maori åt away. Det är en Maori. Det är åha. Det är Maori åt upp. Peace to the people. Peace to the water. Peace to the water, the Tutainui. Peace of the spirit, so that the waters return to the people, the sacred keepers. Let the spirit return to the people. The river of the Whanganui has returned. May the Lake Taupo return to the people. We're going to be leaving all the rain and thunder and lightning and wind back here. So I'm looking forward to the South Island trip because I haven't been there for a while. But what do you think of the future, Mom, for us? People are doing well. Okay. Oh, gosh, you want to see them. You know, in business, in sports and anything they do. Mm. They're succeeding and in especially in sports and that doing very well. So the future perspectives for us as Maori are fantastic. It's always good. Yeah. Tourism, you know, is another big issue. And a lot more Maori are going into business. Mm. They're going into winery. Okay. You know, they've won awards for their wines and things and our people travel a lot now overseas and get good reviews. You've done really well, you know, overseas, and you've built up your clients. Yes. You know, you've worked hard over there, and now we have to be ready back here. Thank you, Mum. It won't take long. Mm. Thank you for your support. You've always supported me. Mm. No matter right or wrong, you've always supported me, Mum. Yeah. But now it's I've learned by experience when I go on conferences and speaking to people, what they want to meet, first the nature and then the people. Mm. You know, when I had the opportunity to come to Europe, you know, to visit you, and that was quite a trip. Yeah, I know.
And I think you've done a lot of work there just to wake them up to their spirituality. Then they have to come here and really touch it. And right really into touch it. Their spirituality. But no, you've obviously been around, you know, Europe and just enlightening people. Tiko eo tangata ngā hau e whae. Kia ora koe rā me tō whito roha whakapono. Tiko e tēnā koe rā e. E tangata rākau. Manishat there. Kia ora rā e tāne mahuta, kia ora rā e tō mana ki e. Thank you. When Erena asked me to come to New Zealand, I thought that was an incredible chance, and I was very moved by the invitation to come, because to understand somebody, to understand the power, the sources, how they speak to the ancestors. You have to understand the land, the nature, and the connections they have in the land. You have to understand her people and the connections she has to her people, and experience the nature. Otherwise, you cannot understand how the connection is and how, where the source of power is. So that is why I have come to New Zealand, to meet her people, to meet her, the nature she surrounds herself with, and to experience where it is she has learned and how she connects to the ancestors. I think it's very important we understand our own roots and the roots of other people, because it's through our roots that we can really connect and respect each other. We would like to know if we could have a very short interview with you. Okay, about half an hour? Is it about... Yep, that'll be fine, Bob. Okay then, thank you. Bye. Erena is a lady who has contacted me, and somebody's guided her to me. I don't think anybody told her about me. I think she just knew in her mind that she had to come and see the mayor. And somebody's told her about me as the mayor, and possibly let her know that I'm similar to the person that got this land donated for this Marae. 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 Dem plats de man kan efter sig. Det är en plats där man begraver sig. Det är centrum av det som är allt som är maoriskt. We can make an appeal internationally, because the Marae is actually an international name. That's a great idea. Name. All the people from overseas. Yeah. But I mean, if the international donations, and this is a possible way of bringing people together. Absolutely. Yep. Maori, yep, and yep, with the Maori way of life, yes, and living, and an understanding of Maori absolutely culture. Yep. So this is a place perhaps to let it all come together. Yep. And we're a part of history. Yep, you're right. And what happens is what you do is you sit me on the committee. Yeah. Okay. As just a figurehead, right? And I just sit. One more Man tänker först. Med flera andra hus omkring. Men det är ett livsstil. Och i Maraien fungerar och finns liv
men också fungera och avvakta döden. Men det är mest vant. Det är den platsen där jag kan stå som en människa. Där jag har en plats på den här jorden. Att kunna stå och prata med jorden. Det är den platsen som man kan säga vad som helst till mig. Och jag vet att jag är skyddad. Och jag vet det är mitt. Och jag vet att jag är älskad. She wants this for her people. And I want to try and help her get this for her people. And we'll help her. There's no two ways about that. The people will. Det känns väldigt viktigt för mig att återvända till maten, just maten. Och bygga Marajen. Det är för att det har hänt väldigt mycket med mig sedan jag varit borta från Nya Zeeland. Frågan om marken och återlämnandet av marken. Nu så håller det på att vi får frågan om återlämnandet av alla vattnet. Kusten och inlandssjöar och älvar. Jag ber så starkt och jag är så övertygad. Marken för samerna blir återlämnat igen. Det är inte bara en dröm. Det är någonting som är viktigt som ska hända. Inte bara för samerna. Men för de länder som samerna bor i. Som Sverige, Finland, Norge, Ryssland. Urbefolkningen, vi har nycklar. Men det finns ingen dörr om vi inte har våra mark. Kite korero rae o papatua nukue. Tēnā koe ranga te whenua. The standing place where I can talk to you, Mother Earth. Tēnā koe. Ki te whenua e papatua nuku e nema, he whenua e. Ki te korero ngā tupunara e korero mai e. Korero e tupunara e. E mai e, korerora e mama. Mina förfäder, jag hälsar er. Jag snur er för en kort tid. Jag väcker er från min sömn, bara för en kort tid. Har er här med mig. You, Mum. I wake you all up because I ask you to
look after the spirit of me in this country and the spirit that I leave here. There's a very special lady. My whaia here. My grandmother here. I never had a grandmother, Mum. A mother's mother. But I have one in Edla. Jag har just kommit hem. Har varit borta i Edla. Ja, jag vet det. Ja, varit i Nya Zeeland. Och köpt hus. Det är ett hus. Ja. Men jag är glad att se dig, Edla. Mm. Du har betydat så mycket för mig. Det gör du. Säger du det? Ja, det gör du. Men du har följt mig hela tiden på klipphåsen. Ja. Jag har gjort det. Ja. Jag önskar dig. Mm. Ja. Ja. Just i Simme. Ja. Du får hem och lägg dig nu. Ja. Hur vilda du också. Ja. Ja. Du är trött nu. Ja, jag är trött nu. Ja, okej. Okay. Tack, Edla. Tack ska du ha. Men hon är trött. Som du var med. Edla är trött. Hon kommer. Jag sa ni, hon kommer. Hon har sett min ansikte med min mocko, min tatuering. Hjälper henne att inte vara rädd när hon kommer. Ta emot henne med kärleken. Jag tar på denna akre. Denna akre. Denna akre. Denna akre. Denna akre. Te rangi Maria, me te aroha, me te wairua tapu. Farväl för den här tiden. Mina förfäders händer, mina bröder, min mor. Jag ger till er den här tå. I give this tå to the water. Och tack. Tēnā koe rā e arohanga, e tūpuna e haerera, e moie. Good night.